Idag har vi lagt upp videos på YouTube. Ja, vi har gjort en YouTube-sida också. Mm. Och sen blogg har vi försökt lägga upp videosen. Mm. Vi skolan skolans jävla datorer suger. Väldigt. Mm. Ja, så att det är väl typ det vi har gjort idag. Sen att, nu står vi här med bröst. Ja. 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 Men, så vi ska väl, jag vet inte, vi kanske ska repa igenom låten en gång efter skolan. Ja, verkligen. Bara snabbt för att kolla så att vi kommer ihåg allt upp. Vi har alla haft en jävligt skön helg i måndag. Ja, det var bra. Ja, det var bra. Ja, det är riktigt så här. Ja. Hej då!